Sjöberg. Sjöberg prövar en trea när Marcus Jackson envisas med att gå under den där skrinen. Och Tim Sjöberg gör sina första tre poäng. Lindqvist i flack. Andreas Persson en trea. Klockrent in. Robin Almlund är inte med. Lukas var en sån här jättetalang när han var ung. Inte riktigt fått den utvecklingen som förväntades. Det är spännande att se nu när han är tillbaka i Sverige vad han kan prestera. Terrence gör det här riktigt bra. Terrence tar upp det med 30 sekunder kvar för Nässjö. Terrence går hela vägen och gör det där jättebra. Och jag gillar verkligen Felix Terrence. Jag tycker det är tufft av en kille som inte har fått så mycket speltid. Sjöberg till Kjellbom. Sjöberg igen. Prövar en trea. Han har satt den tidigt. Sätter sin andra. 6 poäng nu för Tim Sjöberg. Till Lindqvist. Bra skrin av Kjellbom. Öppnar upp för Micke Lindqvist som får all tid han behöver. Här gör han i alla fall 2 poäng efter en fin passning. Thomas Fernandes. Som sätter upp sitt anfall. Flack, amerikanen, tillbaka också. Persson, Dubas och Lindqvist. Fint spelat. Mycket, mycket bra spelat av Edwin Stark. Och en fin individuell prestation av Tyler Flack. Med Jackson. Stannar och skjuter. Efter en hyfsad screen av Ruffin. Och då blir det lite enklare när man sätter screens ordentligt att få öppna lägen. Sjöberg. Slår alla, lämnat till Flack. Bra kontakt på samma sätt av Ruffin som Sjöberg gjorde här nere. Shaquir Smith får en trea. Klockrent, han har kapacitet. Sjöberg driver hela vägen. Flack blir knuffad i ryggen av nämnde Fernandes. Som tar den defensiva returen. Här kommer Jackson och går hela vägen och gör en bra sak. Det var på tiden för Nässjö. Han bytte ett par gånger. Robin Alm slår en vansinnigt dålig passning till Jonathan Dubas som dunkar åt andra hållet. Och Robin Alm och Thomas Fernandes har inte haft några lyckade aftnar när det gäller bortkastade bollar inte. Flack! Där har vi väl matchens highlight, va? Terrence till Abdoumedjedou. Tuff passning av Terins med Jidob utifrån. Över Eriksson. 2 nya poäng Abdo med Jidob. Nässjö som förlorar med hela 80 mot 48. Inga vackra siffror om där 48 gällande bortalaget Nässjö.